gå åt rätt håll nu. Jag kan inte fälla ner den, jag ska bara få testa. Vad sa du, kan? Jag kan inte fälla Jag tror han tänker köra tillbaka. Jajamän. Men du har ingen... Han har inga gälar på undersidan här med. Jo. Det där blir inte så smart att göra sådär då. Känns det, Jonas? Ja, det är grymt. Grymt, grymt, grymt. Det är lilla pungen där bak som blir mest skadad. Ja. Se till att armera den där. Ja, precis. Nej, den kändes hur snäll som helst.